så coolt och crazy och allt känns upp och ner. Här händer ingenting, jag måste härifrån. Bena har ingen spring, men det finns en plats utan tjafs och strul där man får vara vild och man kan ha kul och allt kan hända. Reaktionen blir enorm när ljusen tänds, finns allting upp och ner. Vi ska ha party med er. Vår dag idag, vår dödsdag. Vi har ett bra. Vi går på wayside. Ja, vi går på wayside. När ljusen tänds, finns allting upp och ner. Vi ska ha party med er. Vår dag idag, vår dödsdag. Vi har ett bra. Vi har ett bra. Vi går på wayside, wayside. Sides maskott. Dåliga nyheter, elever. Den nationella dubbel-X-månaden är officiellt slut. Woho! Goda nyheter. Trippel-X-månaden börjar nu. Oh. Ännu värre nyheter. Waysides stångbollslag är på väg utför. Förr i tiden var vi bäst. Ta en titt på fotot, barn. Imponerande, eller hur? Så jag tänkte för mig själv, finns det något bättre sätt att inspirera vårt lag på än att visa dem slaget som gjorde att vi vann? Dynamit! Visst var det en fantastisk demonstration, barn? Fröken Juvel, hur ska vi kunna se någonting i en vanlig högtalare? Elementärt, min kära Todd. Man måste titta riktigt noga. Fröken Juvel, Todd har rätt. Om vi ska vinna så måste vi inspireras av något som vi verkligen kan se. Ah, typ en färgglad maskot! En färgglad vad då för något? En maskot! Det är en ljuddräkt eller en figur som inspirerar dig. Du ler trots förlust och jublar när laget går mot vinst. Ja, vi behöver en maskot som tar oss till nästa nivå. Någon som är orädd för det skamlösa jublet och applåderna som hör till jobbet. Någon som kan ta oss till ledning. Heja Myron! Du menar laget? Vadå? Jag vet vem som inspirerar. Tror inte du att Todd skulle vara en bra maskot, Fluffy? Jag tror att Todd skulle vara en jättebra maskot. Jag? Jag är varken djur eller någon rolig figur. Plus att jag inte kan inspirera folk. Jag menar, jag är inte en sån som bara ställer upp framför ett gäng och säger vad de ska göra. Så om ni trodde det, så kan ni glömma det direkt. Yay! Jag sätter mig. Ja, bara namnet Todd tilltalar min inre krigare. Todd! Ledsen vänner, jag kan inte. Ni behöver någon som är speciell. Det är inte jag. Jag är bara Todd. Han har rätt. Han är bara Todd. Och det är antagligen det bästa. Föreställa mig? Åh nej, självklart inte. Det är skolans nya maskot. Todd. Jättetodd inspirerar mig så. Ge mig dubbel V! Dubbel V! Ge mig Z! Z! Ge mig 7! Vad blir det? Wayside! Va? Det där är inte jag. Nej, men någon som liknar dig. Men större, skrikigare och mer speciell. Det var faktiskt din egen idé. Va? Det här är löjligt. Och varför har jag inga armar? Gipset tog slut när jag gjorde jättehuvudet så att Myron skulle få plats. Skosnöret! Okej, okay. Vi vinner stångbollskampen! Ja!
Vi vann! Vi ska vidare till internationella stångbollsmästerskapet! Dynamit! Får ingen luft inne i ditt huvud, Todd! Andas genom munnen. Eller rättare sagt min mun. Du gör verkligen ett bra jobb, Todd. Eller jättetodd, Myron. Vatten. Törstig. Nu vinner vi kanske det internationella mästerskapet. Jag hade aldrig kunnat inspirera dem till det. Det är knäppt. Jag beundrar dig nästan, Todd. Jag önskar att jag var du, Todd. Inte för att du är cool och poppis, utan för att du har armar. Jättetad! Där är det ju! När det blir mästerskap så måste dina konster vara mer avancerade. I den här? Jag har inga armar och den är full med hönsnät. Du kan inte svika fansen bara för att det gör ont och är obekvämt. Jättetad är liksom inte så där. Det är berömmelsens pris. Jag kan inte fatta mitt hemland komma hit och spela läderboll. Det är så spännande, Sami. Heja Locktod! Heja Locktod! Kom igen, hemland! Gör svampsoppa av dem! Hörrni, ni vinner. Jag gör jättemycket svampsoppa till er. Ni gör nationell hälsning. Blä till er, kamrater. 2-0. Helt fantastiskt. Jag är bara så stolt över vad de nu heter. Så Dina vill att det ska bli mer avancerat, va? Den här trippelförlängda saltomåsskruven med bakåtvikt ska väl duga? Ja! Jag älskar dig, Todd! Oj, en liten man där i! Jag fattade inte att det var en dräkt. Han såg ut som Dimitri. Dimi! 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 Nej! Det är sant det som sägs. Berömmelse är flyktigt. Och så är det även med jättemaskottdräkter. Vi kommer förlora. Oh, nej! Oskar vill utan vår jättetåd. Oj, oj, oj! Göra konster! Todd! Laget behöver dig mer än någonsin! Todd! Nej! Todd! Jag är inte den Todd som ni vill ha! Han som Todd! Ni vill ha har ett jättestort Todd! Huvud och inga Todd! Armar! Todd! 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 Jag kan Todd! Inte, Dana! Todd! Jag kan varken rörelser eller huvudakrobatik. Jag kan bara vara mig själv. Det är det vi har velat hela tiden, Todd. Ja! Okej, jag kan testa. Heja! Vilket underskattat självförtroende! Den här Todd behöver inga knäppa tricks. Han behöver bara den här. Todd!
hylla dig med. 2 tummar! Ge mig ett W! W! Ge mig ett Z! Z! Och ge mig 7! 7! Vad blir det? Wayside! Du kan inte ta mig! Du kan inte ta mig! Du har den, Erik! Rätt åt dig! Aha! Vad jag är långsam! Det borde vara lätt för dig att ta mig! Tagen, du har den! Jag vet vem jag ska ta! Mig! Todd! Nej! Jag är säker! Nej, jag är... Snälla Todd, ta inte mig! Det vore förfärligt hemskt! Vill du verkligen så gärna vara här? Har du den? Nej, det tror jag inte. För det har jag! Jag har den nu! Vad är det med honom? Fattar du inte? Myron har den! Det gör att han har mest makt just nu. Och du vet ju hur han är när det gäller makt. Jag har mest makt! Jag är bäst! Varför väljer vi inte bara någon annan då? Det går ju inte! Det är mot reglerna! Enligt vem? Enligt mig! Hedersregelskriften i Wayside. Och allt står här i regelboken. Wow! Är allt det här regelböcker? Band 4 av 36. Den person som har den är den som har mest makt på lekplatsen. Han eller hon bestämmer och avgör vem som ska vara nästa gång. De flesta accepterar att man inte har den hela tiden. Men Myron tar det lite väl seriöst. Han som har den ska sitta bekvämt. Det här är helt fel. Jag vet. Jag upphäver det. Jag tar tillbaka det. Så jag har den. Band 23, kapitel 4, 7, 2, paragraf 17. Ingen tillbaka kaka. Jag älskar regler. Regler. Visst är det underbart att det finns regler för allting? Ursäkta du? Men, vänta på din tur. Vet du inte om det? Jag har den. Kom ihåg reglerna. Det kan finnas bakterier där. Drick nu lite åt mig. Kluck. Uppfriskande. Kom ihåg att han har den. 847. 848. 840. Kom ihåg reglerna. Ledsen tjejer, men herrarna ligger för långt bort idag. Så är reglerna. Akta er, jag ska förbi. Jag står inte ut med att han behandlar oss så här. Inte det. Du Todd, om du inte vill se det, dra upp tröjan över huvudet. Va? Du vet reglerna. Fröken Juvel! Todd, hörde jag att du bröt mot reglerna? Ska jag behöva skriva upp ditt namn på bestraffningslistan? Aj! Den där Julius Caesar-killen, han visste hur man skulle vara. Och det är precis som jag. Mer druvor!
Nam, nam, nam. Var är min underhållning? Fröken Juvel, kan inte du göra något åt Myron? Ledsen Todd, jag lägger mig inte i. Han har den. Och som lärare måste jag följa reglerna. Det gäller även det här. Lord Myron, ursäktar du mig? Dana, Myron har helt tappat kontrollen. Du är den enda som kan stoppa honom. Du är reglernas sheriff. Du pratar om ett uppror. Dansa, dansa. Det här känns väl helt normalt, va? Förresten, regler är regler. Ah, det känns bättre. Dana, vad krävs för att övertala dig? Vad är det som krävs? Hallå? Varför pratar du så lågt? Vet inte. Försöker i alla fall inte starta ett uppror mot dig. Vad var det som du inte pratade högt om? Jag ser att du håller huvudet högt. Hur vågar du vara längre än den som har den? Erik, Erik, Erik! Jag är längre. Ta böckerna där borta. Vad håller du på med? Det är ju regelböckerna ju. Och? Att använda regelböckerna så här är ett brott mot avsnitt 6 under kapitel 17 paragraf 2. Om du har glömt det så är det jag som har den. Vad jag än säger gäller. Du skulle inte ha den om det inte vore för de här böckerna. Det är bara Myron är närjare. Exakt! Titta! Och Myron! Va? Fler böcker! Fler böcker! Högre! Jag ska upp högre! Aha! Myron, sluta! Ingen kan stoppa mig. För gör man det, då bryter man en regel. Och det gör man inte. Det är mot reglerna! Det är så det är. Måste bryta regel. Kan inte bryta regel. Dana, du klarar det. Du kan bryta en regel. Jag tror på dig. Kolla vad lätt det är. Nej, ta på den igen. Du bröt en regel. Börja med en enkel. Ta en vindruva. Ät inte mina vindruvor. Dana, ge mig den där. Fånga. Där ser du. Du klarar inte. Men jag ska göra det enkelt för dig. Från och med nu, inga fler regler. Dana, regelboken. Inga fler regler. Inga fler regler. Inga fler regler. Inga fler regler. Nej, Myron. Du får den inte. Va? Du ska göra som jag säger. Jag har den. Kom ihåg reglerna. Vilka regler? Oj, oj. Myron, kom tillbaka och fånga mig. Förlåt. Kom tillbaka. Oss. Vi brukar vara vänner. Bästa vänner. Ja, men det var ju innan du ville ha den. Titta på oss. Nu slåss vi. Vi brukar inte slåss. Men jag blev så inne i reglerna att jag glömde den viktigaste regeln. Var snäll mot dina vänner. Ja, var snäll mot dina vänner. Och jag är fortfarande din vän, eller hur? Du är min bästa vän, Myron. Från och med nu vill jag inte bara ha den. Jag vill ha det ännu bättre. Kom hit så får du en kram, min allra bästa vän. Har jag just? Har han just?
Jep, han fångade mig! Nu har jag den! Va? Nej! Du gjorde det avsiktligt! Typ. Ruttet! Du, det var för din egen skull. Om det nu gör att du mår bättre så menade jag allt det jag sa, min bästa vän. Åh, jag också. Okej, jo, min allra viktigaste uppgift nu när jag har den är att härmed förklara att alla regler gäller igen. Ja, hurra! Gjorde jag just... Bra jobbat, Dina. Nu är det kon som har den. Myron, du vet reglerna. Man pratar bara ledarens språk. Det jag försökte säga var... Mu, mu, mu. Mu, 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 mu.